Siw Malmkvists sista önskan inför döden: nu vet jag verkligen hur det är att dö. Siw Malmkvist har underhållit den svenska publiken i över 60 år. Men efter livspartnern Fredriks bortgång förra året har hon tänkt en hel del på döden. Nu vet jag verkligen hur det är att dö, säger Siw i en intervju med Aftonbladet. Siw Malmkvist, 87, har haft en imponerande och omfattande karriär som sträcker sig över mer än 60 år. Under denna tid har hon förtrollat den svenska publiken med sin talang, och än så länge har hon inga planer på att avsluta sin resa. Men när den dagen väl kommer, och Siw ska säga farväl till detta jordeliv, bär hon på en särskild önskan, vilken väcktes efter förlusten av hennes älskade man Fredrik Olsson. Siw Malmkvist om karriären: lika roligt varje gång. Redan vid 23 års ålder vann Siw Melodifestivalen med låten Och Ystäng, och sedan dess har Siws karriär gått spikrakt uppåt. Trots att hon inte uppträder lika ofta nu för tiden känner hon sig alltid hemma på scenen, oavsett vilken typ av scen det handlar om, säger Siw i en intervju med Aftonbladet. Jag tycker väldigt mycket om att sjunga på äldreboenden. Det är lika roligt varje gång och väldigt uppskattat. Men första gången undrade jag hur det skulle gå. Gamlingarna kanske bara sitter där och är dementa. Men fasiken vad jag tog fel. De sjöng med och var klara i skallen. Det var nästan jag som var äldst, säger hon till tidningen. Siw Malmkvists önskan inför döden. Siw lever idag ensam efter att hennes make Fredrik gick bort för nästan ett år sedan. Han blev 92 år. I samma intervju berättar hon att hon saknar honom mycket, men när det kommer till hennes egen ålder, undviker hon helst tänka på den. Folk säger att det bara är en siffra. Visserligen är det så, men jag vill inte höra den där jädra siffran. Det är inte klokt att jag är så gammal. Unga människor kan säga att de ser fram emot att bli gamla. Jo då, kyss mig. Fasen heller. Att bli gammal är ett jädra jobb. Men nu har jag tack och lov inga krämpor. Siw förklarar vidare att en betydelsefull insikt hon fick efter sin makes bortgång var hennes egna känslor om döden. Hon önskar, enligt sin egen vilja, att lämna jorden på samma smärtfria sätt som Fredrik gjorde. Nu vet jag verkligen hur det är att dö. Man somnar. Den bästa döden är väl att man lägger sig på kvällen och dör i sömnen. Det är önskedrömmen att få dö så, förklarar hon.